Hello everyone, it's King Sloth and welcome back to another reaction video. Today we're reacting to, I'm going to try and say it in Swedish, but I'm going to get it wrong. Försvarsmakten inifrån avsnitt 1, which translates to the Armed Forces from Within episode 1. And this is a new series that the Swedish military are making. Obviously I did War in Our Time series that finished pretty quickly. But this came out on January 2nd. And it's due for the next episode on January 3rd, so hopefully it'll be an ongoing series. And pretty much what I've been told this is going to be about is different sections within the army going through what their day-to-day life is. So for those who don't know me, my name is King Sloth. I was in the British Army for just under 7 years before transferring across to the Royal Air Force, where I now still currently serve. I do daily video logs and also react to different videos from all around the world, with their main priority on military, because that's what I enjoy watching. Being interested in me, you're interested in reaction, so do you know what? Let's get locked in. Man inte har fått sova på 36 timmar. Jag kan inte sitta still, så det är ett perfekt jobb för mig. Bli sårbar och växa genom det. Allt man upplever tillsammans, man bara måste göra det. Så är det pissigt när man gör det, sen är det kul efteråt. Vad innebär det att vara med i? She literally said then something the most relatable people in the military will understand that at all. And that is, you're pissed when you're doing it, but at the end, you're happy. You don't understand that. Most people get absolutely fragged and like just constantly getting beasted. And then at the end of it, you're like, that wasn't that bad. You laugh about it. Like, I've had situations where I've been beasted on CSPT. I'm like, I hate my life. I can't wait to be out of the military. And after it, I'm like, that was a decent session, that was. I like that. It's weird. I laget Försvarsmakten. För bara några år sedan då var det helt orimligt att tänka att det skulle bli krig i Sverige. Men världen ser helt annorlunda ut idag. Det finns ett allvar som man inte kan blunda för i Sverige. Jag heter Jesper Berlin, men kallas också för Bella. Jag har jobbat i Försvarsmakten i 30 år och ungefär hälften av dem var jag vid specialförbanden. Kanske har du sett mig på TV också. I den här serien kommer jag under 8 avsnitt hänga med anställda soldater, sjömän och officerare på 8 helt olika delar av Försvarsmakten. Jag kommer få se och delta i deras verksamhet inifrån på ett sätt som du kanske aldrig har sett förut. Okay, so that's now guaranteed. We have 8 episodes around different sections within the army. That is cool. And it's also good that the person doing, or the host in the show, is ex-military with a lot of experience within special forces. That's pretty cool to see. Inför varje avsnitt så vet jag inte var jag ska hamna, vad jag ska göra och vilken utmaning jag ska få. Men jag vet att det kommer ge mig en inblick till människorna bakom uniformen och hur livet som anställd i Försvarsmakten verkligen är. I just need the one. Oh, what does that say? I need to see what it says. I need to have a look. Look there. Well, look, Google Translate, go! Defence Forces inside. Defence Forces from within. I don't know. Swedish. Okay. Skaraborg Regiment. Kunde man Swedish. inte bli anställd soldat. Då kunde man bara bli officer. Och efter värnplikten som jag trivdes kanon i så gick jag tillbaka och jobbade civilt. Och där var ju inte samma sak. Så när jag hade en dålig dag på jobbet och när allting gick åt skogen och jag fick ett samtal från mitt gamla förband där de frågade om jag ville söka till officer. Då var det lätt. Men sen har jag trivts hela tiden för sammanhanget. Jag tycker om gemenskapen. Alla jobbar mot ett gemensamt syfte. Det är tydlighet. I och med att jag har jobbat i specialförbanden så är ju väldigt mycket det man håller på med får man inte prata om. Och det blev ju ett stort steg, för jag blev ju ganska offentlig när jag klev ur. Så från att i många år ha undvikit kameror och aldrig pratat om mig själv och styrt bort alla sådana frågor till att vara offentlig. Det var en stor chock för mig. När jag fick... This sounds really weird, but a lot of more people now are interested in learning about the military, but without actually being in the military. It's one of the weirdest situations I've had. When I first started my channel, it was only people interested in being in the military that wanted to watch the content. Whereas now we'll get people just coming in and going, oh, I can't believe they do that. That's amazing. I'd love to see them in action. Da, da, da. But never actually wanting to enlist. It's crazy to me, but obviously people like to do it. It's their form of entertainment. And I guess that's why you guys like watching reactions as well. It's one of them. But back in the day, we didn't have this. We didn't have any reaction videos to go off.
frågan om att vara med i det här projektet så kände jag på en gång att det ska bli kul för att visa andra människor vilket bra jobb det är. Jag känner fortfarande stor tacksamhet och stolthet över försvaret. Trots att jag har varit många år i Försvarsmakten så har jag ju inte sett allting. Man har ju bara hört talas om väldigt många. Så det skulle vara kul att komma in och se en massa andra befattningar. I det här avsnittet ska vi få följa med Wilska kompani från P4. Ett pansarskytteförband. Så de följer ju med i pansarstriden. Så de åker fram till striden och sen är de beredda att kliva ur vagnen och strida till fots. Förbandet består av anställda soldater. Så det ska bli kul att se vad de har för anda och hur stämningen är i det här gänget. Okay, so the first episode is Armed Forces, which is... I like that. I really like that. My brother worked in artillery and did a lot of work with these for the British Army. So this would be cool to watch from the Swedish point of view. Nu kör vi. Nu börjar pirret komma lite här. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Kan väl hoppas på att du får köra stridsvagn. För det har jag aldrig gjort. Men förmodligen blir det något roligt eftersom det är militära. Då har vi kommit till P4. Lia lite här nu för att få hänga på sin stridsutrustning och ut och panga lite. Sloth 10 år. Här hela tiden. Oh, that's so cold. Helvete. Det blir som en liten familj. Ja. Oh. Så blev jag fast också. Nu är vi på Hagens. They've only translated the actual part of Då it. börjar ju hjärnan snurra på stridig bebyggelse som är speciellt men väldigt roligt. Stridig bebyggelse är ju när man hamnar i en stadsmiljö och då blir det ju en väldigt mer komplex strid för att det är många olika vinklar och det kan bli korta stridsavstånd och det är inne i rum och det är olika våningar. Så striden är nästan i 360 till skillnad från i skogen. I've mentioned this in previous episodes, but that there, the little fake village, is CQB. And it is so fun to actually take part in. Obviously, with me, I knew I was most likely never going to be in that situation where I had to actually use that, but it's good to be trying to do it anyway. But these people are going into that train situation knowing that they have a high potential of using it in the future. I bet the stress levels are up, but it's an enjoyable thing to do. Lite mer tvådimensionell. Så börjar man ju tänka, kommer jag hänga med? Det var många år sedan jag gjorde det här. Man vill ju inte göra bort sig när man kommer att få hänga med dem. Vi behöver repetera grunderna stridsparstrid och det ska vi göra i teknikhuset. Nu ska vi en målbildsförevisning här inför fortsatta övningar. Så nu ska väl ett stridspar förevisa stridsparstagande av rum. Solfjäder framåt. Hög eldberedskap. Man går så långsamt eller så snabbt man behöver för att vara först i skott. Hög eldberedskap med finger på avtryckaren kan vara relevant. Här. Vi söker av rummet innan vi kliver in i rummet för att när vi genomför solfjädern så blickar vi in i väldigt mycket terräng av det vi inte har sett innan. Nästa steg är att stridsparet behöver genomföra ett klartecken. Individen som rör sitt vapen upp och ner signalerar att jag är redo och jag kommer gå in i rummet först. Det här ska inte påverka min förmåga att skjuta ihjäl en motståndare i rummet. We were never taught the gun movement thing. We literally, looking at it now, that's actually a really smart way of doing things. We were taught literally if you want to go in first, or you'd already plan ahead who was going in first, like the point man. The point man always going first. But if say like you were hot, you'd put your hand up, like you take. But then again, you're taking your hand off the trigger, which I guess that makes sense doing that. Obviously, your weapon's in the air, but it's one of them. I guess it suits. Utan det ska vara tydligt, men vi ska inte höja och sänka eldberedskapen för mycket. När klartecknen har kommit från stridsparsettan så kommer tvåan signalera jag är redo. Så att stridsparsettan kan kliva in i rummet snabbt och effektivt. Det här är första övningen vi kommer genomföra. Till att börja med så fick jag titta när de övade. Det är ju som att dra tillbaka till det som har gjort så mycket. Jag har varit instruktör och följt soldater och utbildat soldater. Återgå snabbt. Här, utgångspunkt där. Och du står här. Klartecknet kommer ju. Här. Nu behöver ni tajta ihop er. Du behöver gå samtidigt som du går framåt. Sänk hastigheten. Eldberedskap. Mycket bättre. Bra jobbat. Det kan ju verka som en tråkig och basic övning det här. Men hela stridig bebyggelse sitter ju i precis det här. Hur man tar sig. That is literally what I'm saying there is such a valid point. People are watching this going, oh, that's boring. I bet it's so boring, but in reality, these are things that you're going to do that will potentially save your life in a situation where you've got to do close quarter combat. You've got to be able to see that as much of the room as you can. Because imagine if that one person walks in straight away when the other person isn't ready. You're walking in and you can get pinged from the other side, you can get shot and have no one then to return fire to actually get the other person down when they're out of cover.
if they both go in literally like overlapping, you've got a better chance of clearing the room with less injuries. Dörrhål och det kan man ju träna hur mycket som helst. Fast ofta så hoppar man förbi det för att göra de här lite fränare övningarna. Om sådana här saker inte sitter, det är ju då det blir farligt. Sitter det här, då kan man da hela stilbebyggelsen egentligen. Och vad anställd gruppchef eller soldat då? Var det som ni trodde när ni var värnpliktiga? Märks mer att soldater tar eget ansvar. De som är här nu, de vill ju vara. Jag tror alla kan relatera till när man gör värnplikt. Man hade några som myglade eller några som inte gjorde någonting. Ja. This is a massive point that I'm going to make in a video in the future with regards to conscripted soldiers versus not conscripted soldiers. Even they're going, we can tell who wants to be here and who doesn't. And that is a massive thing. I wouldn't want to be on the front line with someone who hasn't signed up to be there, because they ain't going to help you if shit's a fan. They're going to buckle down, they're going to sit down, and they're not going to fight back. And if that's the person trying to save your life, you wouldn't want them there. Sorry, but you wouldn't. De gör ju livet betydligt värre för alla i gruppen. Men att kunna komma in i en grupp eller kompani, en pluton där alla gör saker i rätt riktning, är drivna. Det är natt och dag. Skillnaden på att vara anställd och värnpliktig, det är ju att det värnpliktiga, det är ju en grundutbildning. Och sen när man blir soldat, då är man ju färdig med sin utbildning och ska göra sitt jobb bara. Och vidmakthålla, utveckla den. Som anställd så får du ta eget ansvar i mycket, mycket större utsträckning. Utan då förutsätts det ju att om jag är kulspruteskytt så ser jag till att kulsprutan funkar. Medan som värnpliktig så är det någon som talar om alla saker man ska göra. Det är fortfarande många som tycker att kan man vara anställd soldat liksom? Men vad gör man på jobbet? Ja, men det är svårt att förklara. Man övar strid och sjukvård och allt möjligt däremellan liksom. Nu ska vi gå igenom metoden handgranatsförfarande. Och det syftar till att vi ska öka dess... It's right there. The amount of times I've went on nights out or been with family like, well, what do you actually do in your work? And it's hard to explain what you actually do. You pretty much say you're constantly staying prepared for war without actually going to war yet. It's really weird. So when you explain to them battle camps, what do you do? I you pretend you're fighting an enemy. Sometimes you'll have like test kit where it's like laser tag pretty much with blank rounds. And that's the closest we really got to anything to do with combat for myself anyway. I never went to Afghan or Iraq, so that's the closest I came. But you practice like you're in war. It's a weirdest situation to be in. It's weird to explain to people who don't know. Förmåga att kasta handgranat i ett rum. Det man vill ha koll på när man kastar in en handgranat är ju att det är bra väggar så att det inte bara är en tunn gipsvägg emellan. Så ha koll på situationen och omgivningen hela tiden innan man kastar. Började här 17 och sen så kom hon 2018. Jaha, för det var så mamma då? Men det har varit ett pussel. Ja. Ja, det har det. Jag tänkte inte på det praktiska utan funkar det bra att vara gravid i försvaret? Ja, alltså jag fick ju men jag får ju inte vara med på skjutningar, jag får inte åka vagn. Då? Ja, precis då under tiden jag var gravid. Så att jag fick ju inte vara med. Nej, precis. Nej, så jag fick inte vara med på många olika saker. Så jag fick göra liksom mer kaserntjänst och hjälpa till att ute bakom stationen. Vad tycker hon om att mamma är militär då? Det är såhär, säg ingenting. Nej, lite pinsamt. Ja, lite pinsamt. Ja. Men när det smäller högt och sånt där, då är det häftigt att mamma jobbar med det hon gör. Ja, precis. Nu avser I've met a lot of women who have kids in the military, and they're some of the most dedicated people because I guess they know what they're fighting for. It's horrible. It sounds bad, but when dads go away, it's less. I feel like it's less of a pain than when a mom goes away and leaves a kid. It's such a horrible situation. So I couldn't imagine like my wife being in the military and leaving the kids, because I know how much the kids need her, because every kid needs a mom. That's just my opinion, but well played and respect to her for doing that. jag att du ska kliva in i gruppen. Nu ska vi hämta grejerna, sen ska jag hänga med. Eller försöka hänga med. Ja, det är ju mer än 6 år sedan. Det är som att cykla kanske. Så här smal kan han ju inte vara. Vi börjar repetera upp en grupp som genomsöker flera rum då. Nu ska jag hänga med det här gänget och köra det som de gjorde där nere. I skogen så har man lite mer tid att förbereda sig. Men här är det ju in genom en dörr och så vet man inte vad som händer. Ja, jag tror. Ja, men det var ringrostigt från början.
Vad finns den? Nej, det finns inte. It doesn't exist. Pretend that open doorway, because you'll have the DS staff, the directing staff, watching from outside, examining what you're doing. Is like that hole doesn't exist. Just carry on, like you're walking through this warehouse. Is it? That's funny. That's funny. Typ tillräckligt bra. Jesper, du har lite för hög hastighet när du bryter in i rummet. Ja. Du får ett klartecken och så bryter ni in tillsammans. Ja. Annars tycker jag det ser ganska bra ut. Men jag kom ikapp. Och solfjäder, klartecken inom stickparet. Jättebra. Rigid. Jag har en jättelång grund som soldat från början. Hela mitt vuxna liv har varit i Försvarsmakten. Jag jackade in från värnplikt och så bara fortsatte det. Blev anställd soldat direkt efter värnplikten. Jag läste till officer för att jag behövde utvecklas och det blev naturligt. Det vi gör nu är skitkul. Jag får leda trupp, jag får utbildas och jag har även visst personalansvar. Och att jag även får prövas i min roll. Så det är jäkligt roligt. Inte en dag ser likadan ut. Det roligaste som jag tycker det That's the sort of person you want leading you. Someone who was forced to be there originally, realised it's his calling, and does everything he can to improve himself and the team around him. I wish I had like a leader like that to follow, but sometimes you find them, sometimes you don't. I've had some great staff and some bad staff. That videos come out of that in the future. I'm still in the military, so can't talk about it yet, so keep on rolling. är att bygga ett lag. Jag spelade fotboll när jag var yngre. Då är man 11 personer som ska lösa en uppgift tillsammans. Anfall eller försvar eller vad det nu är. Man vill vinna någonting. Exakt den samma är här också. Fast man kan vara en grupp om 3 eller 6 eller 11 eller 30 personer. Eller en hel försvarsmakt. Det utvecklas gemensamt. Bra jobbat. Återgång och pröva igen. Byt plats inom grupperna. För Jesper går det bra. De andra behöver öva lite mer. Vi ska utvärdera det kopplat till förmiddagen. Ja, så spänn säkerhetsmåttet då. Kopplat till dina förutsättningar och så tycker jag att det jäktades lite grann. Det gick lite fort innan du satte grunderna. Det var egentligen det huvudbudskapet. Men när du tog ett steg tillbaka, drog ner hastigheten, så kunde du bara jacka in i de här grunderna. För du har ju förutsättningarna sedan innan. Liksom. Det märks. Nu behöver du falla tillbaka till vår metod, ta ett steg tillbaka och sen pröva. Amen. Yeah, but you've also got to think this dude on the right here is was special forces, did like half his year special forces, so he's used to doing this as fast as he can, even though he's been out of it for a while. That will click. It's like riding a bike, certain things you just know how to do it. So I get they need to slow down for help the other people, but I wouldn't class that as an issue. I'd class that as a get the other people to learn how to speed up and get the fundamentals down quicker. Sänka tempot lite. Att sänka hastigheten så kommer ju tempot sen när vi har övat lite. Vad tycker du själv då? Ja, men det är såklart det är samma men ändå nytt. Ja, det var 6 år sedan så jag ville kanske mer än vad jag kunde. Ja, men det är kul. Det kommer tillbaka sakta. Så ska det nog bli bra till slut här. Men det såg ut som du hade ganska kul här. Liksom. Ja, jättekul. Alltså det är ju det bästa man kan göra. När ingen skjuter på en heller. Ja, det är skönt. Ja. Passa på här nu. Passa på att njut liksom. Vi ska utspisa mat om en liten stund. Vi tar en rast. Och jag tänker vi hänger borta vid kulisserna, tror jag blir enklast. Så rast, vila, djupen till lunch, kuliss, häng framåt. Med Vilska kompani, där såg man ju ett gäng som har jobbat tillsammans väldigt länge. När de jobbar då är det väldigt på. Men däremellan så kunde man verkligen se att de är väldigt trygga med varandra. Och kan vara sig själva och öppna upp för mig och släpper in mig. Och det brukar vara ett tecken på en grupp som känner tillit, att de inte känner sig hotade eller ska vara macho. I always feel like that's also a difference between the Royal Air Force and the Army. It's in the Army, I could be myself. I could have a laugh. I was like, you could just chill and joke about. When in between like serious stuff, you could relax and chill. Whereas in the Air Force, I don't think I ever have had that chance where I could just chill because you were constantly on. It was like, you've got a deadline, you've got to get it done. Like at the camp I work on now, I won't say the name, but when I worked there, obviously I've been off injured for a while, but I never had a lunch break. Like never. So I'd get there for about 6:30 in the morning and I'd leave at about 6 in the evening and I wouldn't have a break. I would literally I'd eat when I can. Literally, at one point I was like shoving sandwiches down my throat and like in getting the next person in. It was, you didn't see sunlight where I worked. It was horrible.
Jag gjorde värnplikten, sen blev jag civil. Och sen saknade jag umgänget, kamratskapen som finns här. Smash the kind of monster. Så blev jag här. Nu är jag fast. Det är väldigt högt i tak här. Det är väldigt högt i tak. Man kan alltid prata med alla om allting. Det är så. Nej, jag blir bara rörd av Alrikssons fina ord. När man är kamrat och så hör man det, då blir man ju glad liksom. Det blir ju lite som en enda stor familj nästan när man jobbar så här. Alla gör ju saker tillsammans, inte bara på jobbet men även utanför jobbet. Yes. Det som får folk att stanna kvar är ju kamratskapen, att man känner folk. Once again, that is the difference between the Royal Air Force and the Army. The Army do everything together. The RAF, as soon as you'll finish your shift, that's it. Boom, boom, boom. Everyone goes their own way. It's crazy. It's crazy. Folk på ett jävligt bra sätt liksom. Jag kan alltid ringa till folk om jag tycker att men nu har jag det jobbigt eller så kan jag alltid ringa till mina kamrater här liksom, och prata med dem. Så att, även om det suger på jobbet ibland kanske, så känner man ändå att men, har man bara rätt personer runt om sig så kan man genomleda typ vad som helst. Det är officerare också. Under värnplikten ser man ju officerarna som chefer. Alltså, man vågar knappt prata med dem. Men här är det mer att man kan faktiskt ställa frågor och prata gött med dem. Så det är riktigt. Vi gillar våra chefer. De är bra. Precis som vem som helst i gänget. Jag tycker att vi har en väldigt bra sammanhållning på vår pluton. Man kommer ju dem väldigt nära, speciellt när man är ute i fält och liksom är på kasern. Det är ju det som gör att man tycker att det är kul att komma till jobbet. Och sen att ha så olika uppgifter. Måndagar det är mycket fixa egna grejer, byta saker på förrådet, fixa i ordning, planering för veckan. Tisdagar, ja men det här är väl en ganska normal tisdag förutom att det är att filma då. Alltså att vi åker ut, vi övar på någonting. Onsdagar, då brukar vi antingen starta dem med fys eller öva. Som idag. Torsdagar också mycket övning och då brukar man också avsluta veckan på eftermiddagen kanske med någon vård eller så. Och så fredagar, då är det fys igen. Städa, fixa i ordning efter veckan, kompaniuppställning. Då så, då tar vi på oss utrustning, grupperar. Nu är det dags. That is very similar to the British military. You have everything planned like well in advance to what you'll be doing. Like, I remember it was PT. Yeah, Monday was like first line up, get all your work done, check everything's working over the weekend, get all the green lights, any maintenance that needs doing, you get it written down for the week sort of thing. So, bam, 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 like a list of things to do over the week. Tuesday, PT, engineering work on your kit. Wednesday, engineering work on the kit. Sports. Thursday, PT, engineering on the kit. Friday, engineering on the kit. Rifle cleaning. CO's PT was just a beasting. But you had everything, every single week. You had laid out plan, and it worked really well for me because I knew exactly what I was doing week in, week out, and it was great. Så gör något genomförande där. Nu är ordergenomgång här alldeles strax. Gruppcheferna till mig. Nu passar vi på såklart att öva vår enhet, men vi vill pröva Jesper i följsamhet och under det här anfallet som kommer genomföras så kommer vi få en skadad som Jesper då kommer behöva ta hand om. Orientering motståndaren. Motståndaren har flytt in i gula teknikhuset, jag pekar. Vår uppgift är att rensa vänstra delen teknikhuset. Härifrån satt, vänstra. Beslut. En grupp understöder en grupps inbrytning. Därefter tar vi djup in till bortre kortsida. Order. Första grupp. Inbrytningsgrupp. Inbrytningspunkt jag visar. Stora vänstra fönster. Ta inbrytningszon. Ta livlina korridor. Frågor? Inga frågor. Andra grupp. Kom. Understöd första grupps inbrytning. Kom. Beredd anfalla igenom första grupp och bli anfallsgrupp. Kom. Orientering. Ena har finner sig har sprungit in i det gula teknikhuset. Eller du håller dörren här. Vi hamnar i understödsställning först i min grupp. Medan den andra gruppen framrycker, hoppar in igen. So what they were doing there was giving out orders, like almost like section commander with a 2IC. And people don't understand just how useful these little briefs are. Even in like a firefight moment, if you have someone who can almost stay cool and make the decisions, you almost don't think yourself. You let the other person think for you, and you just do as you're told, and it was always good. So I've seen a lot of people like go over footage from like Ukraine, and you'll have like Ukrainian people running straight across fields, just flapping, and then you'll have
like mercenaries from like Sweden, Australia, say no, sit down, and they'll drag them back down, and they'll give them a brief of what they should do to get the best action plan, and it works every time. Well, not guaranteed to work, but like, it works a lot better than just flapping it and just running. It makes more sense. Inom ett fönster och tar en inbrytningspunkt. Första grupp, andra grupp, ta inbrytningspunkt. Det blir ju ofta så att man går in genom ett dörr eller fönster och sen så blir det ju nästan från rum till rum striden är. Väldigt korta stridsavstånd och mycket att hålla reda på. Det är en stressig miljö som gör att man måste hålla koll åt alla möjliga håll och på varandra. Det är inte riktigt så snabbt som det ser på film då, att man bara rösar runt, utan det är ju många vinklar som ska hållas hela tiden. Därför så blir det långsamt och så ska det vara säkert för oss. Det är ju lite som att man går mot en försvarad fiende hela tiden. Så det räcker ju med en man som sitter på rätt ställe för att skjuta alla som går in genom dörren. Så de flesta teknikerna är ju skrivna i andras blod. Saker som man har lärt sig som inte funkar eller funkar. Så därför så försöker man göra med hög säkerhet och lugnt och metodiskt. Första gruppen gick in och tog ett anfallsmål och en viktig korridor i huset. Sen sprang vi fram. Vi hoppade in genom ett fönster som alltid är lite struligt. Och sen när man kommer in i den här situationen när det har varit strid, då är det alltid lite kaos och rörigt och det är inte riktigt som man tänkt sig. Så skulle vi ta vidare genom deras gruppering. Så vi försökte organisera upp oss där och så fortsätta ta anfallsmålet. Under tiden så var det strid. Man är ju aldrig tyvärr bättre än vad man är sitt senaste genomförande. Ofta så blir det så att man gör ett genomförande och så förbättrar man en massa småpunkter och så går man därifrån och tänker att man är så mycket bättre. Men det är ju de här kallskotten som man säger som är det som räknas. Det är ju så bra som man verkligen är. Och det är då som det visar om grunderna sitter. Det är därför vi drillar så mycket och gör sakerna så många gånger. Skjut i rummet långt fram! Skadad! So what he did there was a bit stupid. He just walked, he weren't aiming anything, so it's like damage. You're like, oh fuck, okay. So all he'll do now, he's now a casualty. So someone will have to deal with him as well as continuing on the firefight in this building. And as soon as someone's injured, it all hell breaks loose. Like we've had it many times on exercises where they go, get the stretcher out, and then you're in for a leak, because in the army, it's like if you make a mistake and that happens, it's almost like the rest of you, even though you know it's the right thing to do, and if it happened in real life, you would stretcher them out and get them out. In training, you're like, oh my God, he's made a mistake. And you have to like carry him and get him out there, and it's just a lick out, and then guess what? You redo it again. It's... Vi fick en skadad och då blir det lite konflikt i vad man ska göra. Ska man ta hand om skadad eller fortsätta strid? Jag behöver någon som säkrar här. Lite kommunikationsbrist, och det är det som är det svåra i stridig bebyggelse, att man är oftast spritt i olika rum så att man kan inte kommunicera riktigt. Vid SIB så brukar man kalla det Battle of Angles, för det handlar om vilka vinklar man är. Hej, skyddsrummet innanför! Vad kastar du länsar? Det beror på mycket var man står utifrån, vad man ser in i det andra rummet eller vad det andra rummet ser av mig. Så därför så får man hålla koll på sina vinklar och sina stridsparskamrater. That was rigid. That was good, that was. Håller koll på varandra. Vi har ett litet rum följt av ett större rum. Rakt fram. 2 öppen dörrar. Du tar dig till säkert rum och hjälper dig skadade. I guarantee this dude is raging out, being told, all right, you get back in there and you help him. It's like, when he's in that zone in special forces, but it's like, you're sending me back to help someone rather than being in the firefight. Guarantee it. Guarantee he's raging inside. Bra, det jag vill att du ska göra är att börja på blod. So just before I carry on, you need to make sure that you're subscribed. Videos like these come out every Wednesday, every Saturday, and every Sunday. That's 3 reactions a week, not including the different 5 video logs I get out a week. That's a lot of content to watch. Get the notification bell hit so you can make sure you don't miss any videos. And we need to get the subscriber count up around 7,000 by the end of this year, so let's get it done.
Svep på stora C. Ja. Fick en skadad som vi måste omhänderta på plats där och skicka bak. Nu ska vi kolla så att han är med oss. Svara på tilltal. Är du med oss, Bruce? Är du med? Bra. Då går vi vidare till B. Det blöder igenom. Måste sätta en ny tourniquet. So you see what he's holding there, the piece of paper that the lady's holding. That we had something similar, BCD pamphlet, and pretty much it gives you could get onto any subject and read through it, and it would tell you exactly where to check, exactly what to do, and in the situation. It's such a good thing to have, because people panic. If they haven't got the proper medical training, they panic. That's just what people do. However, you can't, if you have a set flow chart of what you're meant to do, there's no way you can yourself mess up. You're just getting there as safe as possible for then the actual medical side, the actual medical team to come, get him out and treat him. Det blöder igenom. Måste sätta en ny tourniquet. Tourniquet har du precis bakom. Och vi hade fortfarande strid, så vi fick lösa striden och göra ett omhändertagande av den här skadad som hade 2 skottskador i arm och ben. Sluta över. Vi kommer behöva ha en bättre förspänning. Så drar han allt du kan. Häråt. Och så hårt du kan. Där ja. Nu vrider du. Tourniquet satt! Bra, då går vi vidare till lilla C. Då behöver vi kolla så att båda två sitter. Du sitter? Bra. Så ska vi kolla hans radialispuls. Det är handledspulsen. Då ska vi fråga om man kan hålla upp 3 fingrar och säga sitt namn. Ja. Polan, kan du hålla upp 3 fingrar? Nej. Då går vi vidare till E. Då har vi gjort ett helt omhändertagande. Då ska vi upp med han på där. Då ska du och jag skriva en optimist tillsammans. Ja. Se, då har vi det här. Ja, gunshot. Han hade radialis. Yeah. Vill du kolla ögonen på? That is very similar to what you do in the British military. As I'm so similar. You get that, so when you radio in, you can say exactly what's happened, exactly what you've done. So when the next people come to get him out, to like evac him, they know exactly what you've done, when the tourniquets have been put on, where the injuries are, and how long the tourniquets have been on. Because every single bit of information helps. And it also works out the triage of, say if there's other injuries in the nearby vicinity, who to get to first. That's why they do that. Han kör på bröstet igen. Momentet bryts. Eller för. Kontrollera säkring. Kontrollera säkring. Utvärdera inom grupp i 5 minuter. Det är roligt, det var inte igår man gjorde sjukvård. Ja. Det är bra handledning som funkar. Du gjorde ett jättebra jobb. Du fick så jävla skön feeling där. Ja. Planen var att vi skulle från att det skadades. Först transportera skada, sen påbörja omhändertagandet här. Ja. Men du anföll. Helt rätt. Måste lösa striden först. Så det var jävligt kul att se. Ja, men det var väl kul. Lite ringrostigt, lite kaos. That is true. If you're in a situation where you have, say, like 1 or 2 people in front of you, you deal with them first before running back to help out the one person, because they can get reset. The enemy can get reset into different positions, and it just becomes carnage. Thinking like, I'm trying to treat this bloke, and then you've got to worry about these other enemies coming and getting another person, making another casualty. So he did the right thing by dealing with the threat first. Men det är då man jobbar bäst. 3 minuter på att utvärdera. Vad gjorde vi bra? Det var jävligt på. Ja. Alla var följsamma. Ja. Det gick bra. Ja. Ja, jag tror att det är viktigt där också att komma ihåg att först måste man ju ta innan man kan flytta honom. Kanske borde ha tryckt in i rummet innan och sen tagit honom efter. För vi blev ju rätt fast i hålet när han låg rätt igenom. Och vi försökte hjälpa åt andra hållet och vi försökte dra han. Skulle någon komma där så är vi där allihopa. Det var väl lite det jag tänkte på när jag satt där. Att det här känns inte superbra. Liksom. Väl genomfört. Bra moment, bra tryck. Nu hamnar vi i ett litet dilemma här nu med Jesper i täten. Vi får en skadad soldat och gruppchefen ligger 1 rum bakom. Det som händer i verkligheten är att du förstår vad som händer på platsen. Du är längst fram. Du får en uppgift att påbörja omhändertagande soldat. Det innebär att du tappar då farlig riktning som trumfar att ta hand om skadad soldat. Man ser på det att det är obekvämt att göra det här. Men där måste vi falla tillbaka till grunden och vi måste tänka det farligaste först i Tors. Jag löser striden och så får vi ta det skadade sen. Och då behöver vi hjälpa han. Jag tyckte det gick jävligt bra. Du följde ju latunen. He is very right. Deal with the situation at hand first if you can, and then deal with the casualty. Because
you don't want to have another casualty to deal with, especially someone at the front. Yeah, fuck that. Lyssnade ändå på vad det var vi skulle göra. Så han överlevde den fighten. Jesper under dagen här nu har kastat in i en grupp som inte är övad med han och han har inte övat med dem liksom. Men jag tycker att han anpassar sig jäkligt bra till förutsättningarna. Att han är följsam, tror att han är jävla anamma liksom, att han vill lösa uppgift. Han vill hela tiden prestera bättre liksom. Det är superkul att få hänga med och att ni tar hand om en gammal farbror här. Det har varit en jätterolig dag och skitbra tryck där inne. Så en ära. Tack så mycket. Nu återställer vi det vi har använt. Säg det du sa nu. Nej, mannen. Jag flyr fältet. Ska skylla den. That there is pinnacle of military. The lady right there picking up brass. That is... I'm glad it's in a seat, not this sort of environment where it's nice and clean and well looked after. Because brass picking in a minging area is horrible. Because you're like, oh, what the fuck is this? And there's mess everywhere. It's horrible. This is nice. This is a nice training area. Jag flyr fältet. Största skillnaden är ju hur samövad man blir med sina kamrater. Kan man liksom öva tillsammans i flera års tid, hur mycket mer vi klarar av än vad ett värnpliktigt förband kanske klarar av att göra. Vi är lite mer dynamiska och liksom, vi övar på mycket olika saker för att vi har tid att öva på mycket olika saker och därför kan vi lösa många olika typer av uppgifter. Det är inte alltid att man kanske känner att direkt när man kommer och tar anställning att det här är inte min grej, men det finns så många olika befattningar att testa och möjligheterna är oändliga skulle jag säga. Vill man så kan man. Det jag tar med mig mest tror jag är hur kul det är att vara soldat igen och vara med i flocken. Jag hade glömt hur kul det är. Det här var ju lite hemma, fast det var ringrostigt. Men det är också roligt om man får göra en sak som man aldrig har gjort. Köra stridsvagn hoppas jag på, men det kanske jag inte får. Nej, men utmana mig. Göra nya grejer, tycker jag är kul. So that's the end of episode 1. So overall, I really like the idea of this series. So this is a bloke who's done 30 years, 15 years in the Special Forces, and 30 years total military, 15 years Special Forces. So he's done a lot of stuff, has a lot of experience. However, he has only got experience in one type of area. Obviously, that to him must feel like near enough at home. Which the one thing that got me interested now in this series is that he's done that bit now. So what other jobs are they gonna have him going to? Like him as a medic, him in IT, him doing tank driving, because he keeps mentioning, I want to drive a tank. I want to do a tank drive. Like they'll get him on a tank drive just for the pure comedy of that. But that is really, really good. And he raised so many good points. And so did the people around him, saying, if you have a good, close-knit friendship around you, you're going to succeed. You're going to do really, really well, because you start to learn each other's pros and cons, the best way of putting it. I guess you learn how people do things, and that's when you adapt better. Like if you know someone does a certain thing fast, certain thing slow, you then learn how to compensate for what they're doing. Obviously, they have a different doctorate to follow, but it works really, really well. And I can't wait for January 30th for episode 2. But anyway, it has been King Sloth. Hope you enjoyed this episode. Let me know what you thought in the comments. Gonna aim for 10 likes in this video. Subscribe, once again I mentioned earlier. We're aiming for 7,000 by the end of the year, so let's get it done. And just sauce a bird then. What the... King Sloth. Peace.